Hej igen allihopa! Nu är Dogge tillbaka igen med en ny video. Ja, och det är samma ställe jag sitter nu, fast det är lördag. Jag har bara gjort den här videon nu för att... Gud vad mörkt jag pratar nu. Men ja, jag kan inte göra något åt det. Men idag ska jag bara säga att nu är det sportlov och så. Ja, lite har jag börjat nu så. Ja. Sportlov börjar egentligen på måndag, men jag säger alltid så här efter skolan på fredag så börjar sportlov. Men jag säger att det är sportlov nu när det är lördag så. Ja. Typ så. Jag vet inte riktigt, nej. Men ja. Gillar ni sportlov? Kommentera det. Jag tycker det är bra för då får man nu ta det lugnt. Se om vi kan ha en jutevecka nästa vecka. Jag ligger varje dag från måndag till söndag. Nästa vecka och så kommer det inget på måndag och tisdag efter när skolan börjar. Att jag ska ha en Youtube-vecka så att man lägger upp en video varje dag. Från måndag till söndag och typ så. Jag vet inte. Nej, men ja. Men kommentera gärna vad det bästa är med sportlov och lov och så. Ja, det bästa med sportlov är att man får chilla och göra vad man vill och typ så. Ja. Men vi hörs ju i nästa video. Gilla, kommentera, prenumerera så hörs vi i nästa video. Ha det bra, ses vi då. Kanske vi ses ikväll. Hej då!